Finale Langsamer Walzer. Och här kommer nu semifinal i modern vals igen, alltså långsam vals. Storbritannien, nummer 7 från Danmark. Nummer 35, ett annat västtyskt par. Det här är alltså den andra semifinalen. Och så småningom så kommer 6 par att kvalificera sig för den slutliga finalen. Nummer 20 här kommer från Kanada. Herzlichen Dank auch für...